Det sägs ju att det finns gångar, munkgångar och katakomber och sånt under Arboga. Och jag tänkte försöka gå i botten med det och se om det verkligen finns. Och det kommer inte bli en enkel match, utan det här kommer säkert bli flera delar. Men jag tänkte vi skulle göra ett försök. Då är vi på språng i Arboga och kikar lite igen. Arboga med dess 11 000 invånare. En liten medeltidsstad. Och det är just kyrkorna jag ska kika på idag. Vad som göms under dem. Sen har vi Sättebo kyrka, som är den äldsta. Ja, precis. 1100-talet. Ja. Ja. Jag håller på att göra lite research, jag får göra lite filmgrejer. Jaha! Ja. Jag håller på att forska lite grann i de här så kallade katakomber, eller munkgångarna som säger ska finnas under stan. Ja. Har du hört någonting om det? Ja du, det finns ju en vid museet. Har du varit ner och sett Nej. Dem? För där finns det en sån gång. Okej. Okay. Gör en liten bit. Ja. Det var fan fanns, du vet när jag var yngre så jobbade jag på museet där. Ja. Sen sommarjobba. Ja. Och då okay. Har de det, det är som en källare man går ner och där är en sån gång. Ja. Och den är ju rasat en bit in. Så. Ja, okej. Okay. Det sägs att det ska gå någonting mellan den här Sankt Nikolajkyrkan och Trefaldighetskyrkan. Jaha. Ja, det är mer än vad jag har. Munkgång som kan. Ja, det är mycket väldigt såna här, vad ska jag säga, tack. Det är ju väldigt såna här, vad ska man säga, skrönor som går. Ja, det är det. Ja. Så jag försöker ta reda på om man märker en stämning. Ja. Ja. Och det är ju gott om hela Västerlånggatan nu fylld av såna här källare. Ja, där är det. Ja. Mm. Jag har gått förbi där och kikat, det är ju mycket sånt. Ja. Nej, så jag försöker få tag på någon som vet till 100%. Ja. Ja. Ja, som ni hörde då så skulle vi gå till museet. Och där kanske det finns bevis på att de där munkgångarna verkligen finns. Eller katakomberna. Så jag tänkte vi traska dit och kolla.
som fan, över 25 grader, solsken och jättefint väder. Jag vet inte, man måste gå och hämta min plånbok om vi ska till museet och kika. Vi får se. Jajamän, jag är kvar. Jaha. Den har ni inte använt, så du får gå försiktigt. Jag är jätteförsiktig. Ja, det ska jag. Ja. Det finns ingen lampa där, va? Nej, det vet jag inte. Det tror jag inte. Då tar jag fram en som jag har med mig här. Jag hänger det här låtet. Jaha. Säljer du kaffe och sånt här inne? Nej. Det gör jag inte. Kommer inte just nu, tror jag. Men jag ger inte upp, jag vet.